Lashok, come on. This match is yours. Bro, bro. Pin jab. Go for war. Choo-choo-choo. Come on, heavyweight. Come on. Come on. Kroppen. Kroppen, lash. Come on, Sondre. Head movement, come on. Bra. Four punch fra trim. Rette slag, beveg deg. 3-4 rette, samtidig. Bra, Sondre, samtidig. 3-4. Ikke stå på samme plass. Bruk venstre, Lars. Lars er høyre, vet du, han har ikke noe venstre. Ja, liksom hook. Hook, Lars, hook. Kom igjen, Drombo. Bra. Kom igjen, Joe Frejo. Kom igjen, champ. Kom igjen, pust deg ut. Ikke inn. Pust bare ut. Mohammed Ali, jab eller hva da? Ja, man, brusher. Cut your freezer. Han slår hooks. Slår hooks, yes. Left hat. Kom igjen, Lars! Hold hånda i boksen med føtten. Hva faen det? Bra! Hook, Lars, hook! Bra! Venstre hook! Freestyle, let's go. Bra jab.
fan. Jabben haven tillbaka. Bra Lars, bra Lars. Kom igen, kom igen. Varså. Oj. Bra jobb, han jobbar bra. Så Lars show hur gick det där efter det här? Bra, Huxlars! Magen, magen! Du är bra, Jörnars! Rätt, rätt förslag var i... Bra, Lars! Sab också. Nah. Visst han, där har vi stannat knockout power. Ja, det är bra. Du blir sliten. Du sa det till mig igår. Det är lite morsa. Och så har du flaskor på. Så är det en god på ett. Det hör jag så. Send en message till Mario. Mario, jag ska banna nästa gång. Your match, Lasha. Come here, Lush. Your match. Lars är svärd mot. Vi skulle inte sjunga det. Okej. Han är skadad. Han är vi varit klart. Kök och svärd honom. Ja, nej då. Det är en luftkiss, det är bara en luft. Kallu. Kök och svärd honom. Protein shake. Du som är protein shake igår. Ja, vi är explosive. Kom igen. Spring till det där målet. Go Lars, go! Mohammed Ali Jeb, kom igen! Woo! Bra! Woo! Ja! Ja, Lars, kom igen! Vi ser lite Jackie Jackson! Jackie Johnson, vilket Jackie? Jackie Jackson! Bra, Lars! Joe Frazier, hook, kom igen! Mohammed Ali's back! Hallå, han är back. Let's go, let's go, let's go. Åh! Oh, bra! Fy fan, ass. Lars är tidens jabber. Klubbens jabber. Klubbens en gång kommer jag vara på träning. Åh, han har blivit ju. Check it. Fortsätt med straight. Håll garden upp, du blöjer. Kissa lite. Söndra lite. Bra! Jump! Champion! What's up, Mario?
Er du her? Cool.